Teknikföretagen presenterar idag sin konjunkturbarometer för tredje kvartalet. Den bilden är ganska lik den vi har sett tidigare i år och det betyder då att vi har en ordetillväxt men att den är oträcklig för att få något ordentligt lyft i konjunkturen. Dessvärre är det också så nu att ordetillväxten är något mer dämpad än tidigare. Idag är det bara vart femte företag som netto redovisar en ökad gång och bara vart tionde som gör det när det gäller hemmamarknaden. Huvudförklaringen till den här meddämpade Utvecklingen där finner vi i den oro och den osäkerhet som har utvecklat sig internationellt, inte minst i Europa och med det mer aggressiva Ryssland. Det finns också krig på flera håll. Vi kan då konstatera att det är framför allt som man bör vänta sig, maskinindustrin som har påverkats negativt. Här har vi nu för tredje kvartalet ett direkt bakslag. Bilindustrin å andra sidan, som har varit det som har dragit konjunkturen en längre tid, fortsätter att rulla på. Eh, när vi nu inte har något lyft i så betyder det också att produktionen står närmast still. Vi ser att företagen har ett ungefär lika lågt efterfrågan på personal som tidigare. och kapacitetsutnyttjande föll till och med tillbaks något under tredje kvartalet. Det eh, finns några ljuspunkter. Metallvaruföretagen går lite bättre, så instrumentföretagen går betydligt bättre på export. Om detta och mycket mer kan ni läsa själva i rapporten som den här gången som tidigare omfattar närmare 500 företag med närmare 600 miljarder i försäljning och här går hela 80 på export.